Hej allesammans och välkomna till den här otroligt god luktande, doftande blir det väl då, kalender. Det här är H&M's egna, deras 24 feel good treats, the bath and body calendar. Och det här är alltså en kalender med fyra luckor med saker till badet och kroppen. Och jag är övertygad om att H&M kommer att ha en helt vanlig adventskalender som de brukar. Det brukar vara en av de absolut bästa. Men den här har hittills kommit och det är alltså deras bad- och kroppsvariant. Och om ni har hängt här någon amount of time, jag heter Margareta. Och jag öppnar ju typ 100 adventskalendrar i år. Skönhetsrelaterade sådana. Det är så kul. Come join the party. Glöm inte bort att prenumerera. Men jag är värdelös. Och då menar jag värdelös på att beskriva dofter. Det är antingen gott, sött, äckligt, blä. Jag vet inte, kryddigt. Det är typ det som jag beskriver med. Och ni tycker att det är så roligt varje gång. Och jag ber om ursäkt i förtid. Men ni ska givetvis få se innehållet i den här 24 luckors kalendern. Jag ska ta mig en stycke verktyg, sen tror jag att jag ska stoppa den här lilla luggen bakom lilla örat, för han kommer att störa mig tror jag. Låt oss börja med lucka nummer 1 i den här H&M-kalendern. Innan jag gör det, glöm för bövlen inte att prenumerera. Det betyder jättemycket för mig. Jag tävlar också ut en jädrans massa kalendrar i min spellista. Jag har öppnat 50 adventskalendrar hittills, fler blir det. Och oh, vi är halvvägs. Och ja, vi har en badbomb i första. Det här är en The Bath and Body Calendar nummer 1 står det bara. Den luktar gott, jag kan inte säga. Den luktar inte så gott. Den luktar granbarr. Men den är glittrig och det gillar jag. För er som har varit här en längre tid så vet ni att badbomber så kommer i kalendrar som jag öppnar. Det går nästan alltid till min systerdotter. För att det finns ingenting som den damen älskar mer än att bada med badbomber. Så, det här är en glittrig badbomb som jag är övertygad om att hon kommer tycka really nicely about. Lucka nummer 2. Här har vi någonting, där är det. I lucka nummer 2 så är det... ja... bath foam! Så badskum. Gud, det här är så... den här luktar så gott. Fräscht äpple doftar den här. Den här luktar likadant som min Celsius som jag håller på och dricker. Fräscht äpple. Mm. Skål på det, sponsra mig Celsius. Mm, den här luktar jättegott och jättefräscht. Det är så jävla liten text på den här, så det är helt otroligt att jag kunde läsa det. Men vi har ett litet badskum. Det här är inte en speciellt dyr kalender, jag lämnar en reklamlänk här nedanför om ni är sugna på att handla. Men om jag inte missminner mig så kostar den 249 kronor. Så... jag tycker inte alls att det är speciellt dyrt. Jag har öppnat några sån här badbombskalender tidigare. Och den här är billigast hittills. Det här är en soap. Den här luktar också jättegott och fräscht. Typ äpple eller päron kanske. Det står inte specifikt. Det här är så litet, alltså ser ni ens att det är text på den här, det är väldigt oklart. Men vi har en tvål. Så det är bra, men jag har öppnat några såna här bath och body kalendrar tidigare i år. Så det är bara att titta i spellistan om ni är sugna på den här typen av kalender. Sen har vi badsalt, det ser jag. Vi har badsalt, ja. Jag önskar att det står, åh. Åh gud vad den här luktar gott. Det här luktar, jag trodde det skulle vara ros eller något eftersom den är röd. Den luktar typ, jag vet inte, jordgubb. Kanske, jag har ingen aning. Det står inte heller. Så, I can't tell. Men badsalt. Sen har vi lucka nummer 5. Som är en badbomb. Jag har redan lärt mig systemet. Då vet vi att de små luckorna är badbomber och det är ganska många, det tror jag blir väldigt bra. Det här är en, nej förlåt, jag ljög redan. Det här är en bath fizzer. Och för er som inte vet, åh herregud vad gott, den här luktar mer blomma. För er som inte vet skillnaden på en badbomb och en bath fizzer, och då bara pratar jag allmänt, så är en badbomb typ så här. När man lägger i den så är det färg och doft och lämnar lite skum. Men en bath fizzer är mer av ett skum. Det här luktar också jättegott. Bra storlek också tycker jag. En del badbomber är så jävla stora. Man bara, shit jag behöver inte den där i mitt badkar. På en liksom sväng. I lucka nummer 6, de här är mjuka, så är det bath konfetti. Åh! Okej, det här är vanilj någonting. Åh! Jag älskar ju vanilj och det här, jag har ingen aning om vad det här är. Jag är övertygad om att min 7-åriga systerdotter då kan berätta för mig exakt vad sakerna är när hon får de här slash om jag frågar. Men det här luktar helt fantastiskt gott. Om hon bara kan berätta för mig vad badkonfetti är så ska jag säkert ha den kvar. För att jag gillar att bada, jag tycker jättemycket om att bada, vi har bara inget badkar. Men
Eftersom jag jobbar med det som jag gör och så, så är man ju lite i Stockholm och så. Jag brukar alltid be om badkar på hotellet. Och då kan man ju ha med sig en liten Basely Bombly. Så jag brukar ha några stycken hemma i alla fall. Vi har en liten nagelfil, det pratar vi inte om. Jag hatar utfyllnad, men det är en väldigt billig kalender. Så den får ett free pass, men jag orkar inte prata om det. Har vi ett till skum här då kanske? Vi har en bath foam igen. Åh, som också luktar helt fantastiskt gott. Gud, de här luktar jättegott allihopa. Och de är ganska milda, de är inte lika skrikiga i dofterna, typ som Lush eller den där andra som jag öppnade, som jag inte kommer ihåg vad den hette nu för det. Ni får kolla i spellistan. De var, det var så dofta, alltså det doftar fortfarande i det här hemmet efter dem. Och de här är lite mer milda, vilket är bra tror jag. Jag tror att det är för att de är lite mer, alltså det är tänkt att det ska vara mer till barn liksom. Om man tittar på hela priset och allting. Åh, vilken fin färg. Här är då en Bath Fister till. Som inte luktar någonting. Ah, nej, jag vet inte. Jag vet inte vad den luktar. Men det är en Bath Fister. Som sagt, jag tycker verkligen bra om storlekarna. Bra mix hittills ändå. Trots att jag inte vet vad hälften av grejerna är. Så är det ju onekligen. You know. Different strokes. Var det där 9 eller? Som jag öppnade. Jag tror det. 10 då. Body wash i grönt äpple. Åh, oh, den luktar lika gott. Var det den här? Mm, de här luktar lika gott. Soap och body wash med grönt äpple. Superfräsch, inte ett dugg tungt. Inga konstigheter skulle jag säga att ta med på typ gympan eller gymmet eller vad ni nu är för ålder liksom. Sen har vi lucka nummer 11. Där har vi en liten sån här svamp. Jag förväntade mig någonting sånt i och med att det är en kroppskalender liksom. Exciting. Jag vet inte det var riktigt vad jag ska säga mer om de här typen av luckorna. Ni vill väl bara se innehållet eftersom det inte finns någon spoiler än. Här har vi en liten soap. Och det är, jag önskar verkligen att det stod dofterna, alltså vad det är för någonting, mer än att jag får gissa efter färgen. Och visste ni att doftsinnet är typ 50% synen? Alltså du ändrar din åsikt beroende på vad du ser. Alltså om den är rosa, om du säger nu att den här luktar grönt äppel, då kommer ditt luktsinne ha jättesvårt att förstå det. För i ditt huvud så är det inte, ah, det har någonting med att man inte kopplar saker. Mm, den luktar inte så mycket, men ja, det är som sagt, det gör ingenting. Allt behöver inte dofta skitmycket. Jag tror snarare att det är bra att de inte gör det. Där har vi en bomb eller fizzer igen. Fizzer? Åh, oh, luktar lika gott som något annat som jag doftat på också. Nej. Mm. Åh, oh, de här luktar så himla gott, jag dör. Bath Fizzé. Where are you? Var du 13? 14, 16, 15, 14 har vi här uppe. Där har vi en bath konfetti. Mm, det här luktar lite mer blomma. Det här är till såna här, mer såna här konfetti då, så den är väldigt mjuk. Men jag förstår inte riktigt bara. Men den här luktar jättegott. Mm. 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 Love me some good smells. 15 har vi en till nagelfil, det var väl ändå lite elakt, var det det? Inte bara ge oss en nagelfil utan vi får 2. I don't like that. I don't like that at all. Fanns det ingen annan utfyllnad i hela världen som ni kunde ge till oss? Lite mer badsalt. Jag tror att vi ser ett tydligt. Det här luktar likadant som något av det första du vet som luktade skog. Jag kommer inte ihåg vad det var som doftade skog, men nu doftar allt likadant här. Men det är badsalt i alla fall. 17. Lucka nummer 17. Det är någonting med som glittrar. Bath Fizzer och det är med vitt glitter på. Den här kommer, åh, luktar också jättegott. Typ mer typ dovtvål. Luktar jättegott, superfräscht, inget konstigt. Åh gud, jag vet inte vad det där var för nummer. 17, kan det ha varit det? Här är en sån här liten, jag behöver ju inte. Jo, jag behöver väl det kanske. Här är en sån här liten Bath Lily. Exciting, det är ju ändå en badkalender, det får vi väl ändå ge den. 19. Body wash orange. En orange body wash. Åh, den luktar inget gott. Blablabla. Men det var inte så ofta som det var någonting som inte luktade jättegott, så jag kan väl förlåta dem för det. 20, har vi mer konfetti eller? Åh, oh, det här är hjärtan i alla fall. De är jättesöta. Smälter de tror ni? Det måste de väl nästan göra för de är så mjuka. Eller är det liksom återanvändningsbara? Nej, det känns inte, det känns också konstigt. Det är lite oklart vad det här är för någonting. Men de luktar i alla fall jättegott. Det var ju 20. Sen har vi 21, där har vi en till tvål.
Och det är väl orange då. Jag gissar väl nu då när jag gissar väl att det kommer en till sån här, men jag gissar väl att det är 4 serier då. Eller 3, vad blir det? Men att det liksom är orange, äpple och vad nu det här rosa är för någonting. Alltså att det är då grönt äpple, orange. Ska pussla i slutet så ska ni se. 22, här nere har vi en bathbomb till. Den är grön och den luktar som äpplena. Bath fizzer. Nice! 23. Åh, ett jättegulligt hårband med öron! Om man har varit här tidigare så vet jag att det här är livet. Den här är ju verkligen dock i en liten storlek. Den här kan inte jag ha. Så det är ju en barnkalender det här. Vare sig man vill inte, men det är det sötaste jag sett. Verkligen sötaste jag sett på riktigt. Och sen har vi 24 och där har vi då en, den är skimrig. Det är en skimrig bath foam. Kolla. Sparkles. Jag vet inte vad du luktar, men du luktar gott. Har vi öppnat alla? Jag tror att vi har det. Alltså, det här är en jättebra kalender för 250 spänn. Det tycker jag verkligen. Det är lite tvålar. Och det är okej. Vi ska bli rena. Lite body wash. Inte jätte strikt doftande. Vi har lite badskum i olika dofter. Alltså det här är ju en badkalender. Badskum är väl alldeles ypperligt. Lite utfyllnad. Tråkigt att det var 2 nagelfilar. Hade de inte kunnat ge oss någonting annat än 2 nagelfilar. Svampen gör ingenting. Det här hårbandet var ju så himla gulligt. Och en liten sån här loafa. Eller vad man ska kalla det. Också jättegullig. Det är de här. Vi har ju såna här stenar. Vad heter det? Badsalt. Som jag håller på att slänga iväg. Nej, men det är bra. Jag tappar det nästan igen. 2 badsalt. 3 såna här badkonfetti som jag antar och ger typ doft och smak vill jag säga hela tiden, men det är inte de här. Doft och så i badkaret. Och sen är det en hel hög med badbomber eller bath fizzies. Och det tycker jag var en är på marken. I'm so sorry. Så jag tycker det här var en jättebra kalender för 250 spänn. Jag kommer länka den här nere. Håll ut för sminkkalender på H&M, den brukar vara så jävla bra. Jag hoppas att de fortsätter temat med den även i år. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att titta på resten. Och sen syns vi igen i min nästa video.